Hej! Anders Örnhult, 49 år. Jag är engagerad i Centerpartiet i Kristinehamn. Jag är ordförande i kretsen här och jag sitter också då som ordförande i kommunfullmäktige. Jag har många frågor som jag är intresserad av i den kommunala verksamheten. Och en speciell fråga som jag brinner lite extra för just nu är trafiksituationen vid stolpen i Ölme. Det är många som passerar där dagligen, småbarnsföräldrar som ska lämna och hämta på förskola och skola. Det blir lätt farliga situationer vid denna korsningen. Trafiken ökar på E18 och hastigheterna ökar. Jag vill som kommunal företrädare vara med och påverka för en ändring i korsningen stolpen E18.